och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så tänkte jag gå igenom hela min hårvårdsrutin. Allting jag använder, allting jag gör, hur jag stylar håret. Allt. Min hårtyp är då ett torrt hår. Mitt hår är väldigt torrt. Har typ alltid varit det. På grund av att jag har lockigt hår. Har man ett lockigt hår har man oftast ett torrt hår. Det går lite hand i hand. De senaste åren så har jag haft mycket problem med en kliande hårbotten. Och jag har ju verkligen levt efter den här regeln med att man inte ska tvätta sitt hår ofta. Alltså det har jag fått höra. Alltid. Tvätta inte håret ofta, det är dåligt för håret. Bla bla bla. Men det är faktiskt en myt. Beroende på vad man har för hårtyp. Till exempel om man har väldigt lockigt hår, typ afrohår, då är det inte bra att tvätta det ofta. Men om man har en annan viss hårtyp, till exempel väldigt rakt hår, så kan man tvätta håret varje dag utan att det är dåligt för håret. Så jag har på senaste tiden efter att tvättat mitt hår en gång i veckan i typ nästan 10 år gått över till att tvätta mitt hår kanske varannan dag, och mitt hår mår så mycket bättre. Och min hårbotten mår så himla mycket bättre. Och det är liksom hårbotten man vill fokusera på. För det är där håret växer ifrån. Vi alla är olika. Om man tycker det funkar bra att inte tvätta håret särskilt ofta, då gör man inte det. Men om man till exempel har ett extremt oljigt hår och man känner att man behöver tvätta håret ofta, då får man göra det. Och för vissa kan det funka att så här inte tvätta håret särskilt ofta och så minskar oljeproduktionen i hårbotten. Men det är långt ifrån alla som det händer. Som på mig, alltså mitt hår har inte lyckats bli mindre oljigt efter att inte ha tvättat det alls ofta i typ 10 år. Det har nästan inte hänt någonting. Det enda jag har liksom fått göra är att jag har fått använda så extremt mycket torrschampo. Och min hårbotten tål inte det riktigt mer. Utan jag får ju så här jättemycket kliande hårbotten om jag använder torrschampo. Och jag har inte riktigt så här förstått sambandet mellan det. Men det har jag gjort nu på senaste tiden, att det är ju verkligen torrschampot som gör det så himla mycket värre. Nu när jag faktiskt har börjat tvätta håret oftare så har jag faktiskt inte problem med en kliande hårbotten längre. Men jag tänkte börja med det första steget i alla fall, som jag alltid gör. Det är att kamma igenom håret. För att det är mycket lättare att hantera det i duschen om man bara har fått bort alla knutor och att håret är genomkammat. Och jag försöker ju nu att låta mitt hår verkligen växa ut. Och låta min naturliga hårfärg växa ut. Det är ju mitt mål. Att hela mitt hår ska vara min naturliga hårfärg. Och jag försöker även minska ner mängden värmestyling som jag gör. Så jag har ju faktiskt haft mitt hår naturligt nu ganska mycket. Men jag tycker inte om det, för att jag tycker inte mitt hår är fint naturligt. Men jag försöker. Nästa steg som jag gör är att jag använder kokosolja. Det här brukar jag ta innan jag ska tvätta håret. Alltså det behöver inte sitta i håret. Jag använder inte det som någon form av inpackning. För att jag känner liksom inte att det direkt gör någonting för mitt hår. Men jag brukar ta och lägga i längderna. Som ett litet skyddande lager mot schampot. Jag kommer gå in på det sen. Men man ska ju absolut inte schamponera längderna. Här behövs det liksom inte tvättas. Och håret kan ju även bli lite torrt när man ibland sköljer ur schampot. För att det rinner, det är ju längs med längderna. Och det här hjälper till. Så att håret inte blir lika uttorkat. Och jag använder väl typ så här, kanske 2 matskedar kokosolja för hela mitt hår. Och ibland låter jag det sitta så här en liten stund. Det beror lite på hur jag väljer att göra. Så nu kommer jag låta det sitta en stund eftersom jag ska prata mer med er. Men som sagt, jag använder inte det här som någon hårmask, utan jag använder det som ett litet skydd i duschen. Innan jag börjar prata om produkterna som jag använder så skulle jag bara vilja ta upp en liten grej. Och jag ska försöka att inte prata allt för mycket om detta, för att jag skulle kunna göra en typ timmes lång video om det här. Men jag ska försöka att kortfatta mig. Jag ser väldigt ofta, just när det kommer till hårprodukter och
hårvård och sånt här, att det enda som är bra att använda för ens hår, det är liksom salongsprodukter. Och jag tycker det är så konstigt, för att jag ser inte det här fenomenet i, alltså när det kommer till smink och typ hudvård, utan där är det bara, oh, här är en bra budgetprodukt, använd den här istället. Och det är helt okej att man använder budgetsmink eller budgethudvård. Det är ingen som liksom bara, åh, hela din hud kommer frätas av och det här är jättedåligt för dig och du måste använda dyra produkter, annars är det inte bra och bla bla bla. Det ser jag hela tiden med hårprodukter. Alltså så fort jag går in på TikTok och det är frisörer som ska rekommendera så här drugstore shampoo och balsam, så är det hela tiden, använd absolut inte det, det är jättedåligt för ditt hår, bla bla bla. Och jag tycker det är extremt dåligt och extremt konstigt, för liksom alla människor har inte råd att lägga typ 600 kronor på ett shampoo. Alla personer vill inte lägga 600 kronor på shampoo. Det är egentligen ett helt jävla orimligt pris på någonting som vi alla måste använda, för vi måste tvätta vårt hår. Men jag tycker det är ganska dåligt att man liksom inte kan ge ut några tips på billigare shampoo. För som sagt, alla kan inte köpa shampoo för, alltså även 200 kronor från flaska tycker jag är mycket pengar. Det jag vill inflika här är att jag har faktiskt jobbat med att tillverka hårprodukter. Och jag kan säga så här, att produkter som vi gjorde som skulle säljas för kanske typ 40 kronor sen. Sen hade vi då produkter som var ett annat märke. Som kanske såldes för typ så här 200 kronor flaskan. Och då snackar jag inte stora flaskor, utan såna här bara små vanliga. Ungefär exakt samma recept. Det enda som typ skilde sig var vilket pigment som användes och vilken parfym som användes. Annars i grunden exakt samma recept, samma råvaror användes. Även när jag jobbade med detta så tillverkade jag ju hårprodukter till ett salongsmärke. Och det enda som skiljer sig med de här salongsmärket och de här andra produkterna som vi producerade åt andra märken, det var att det var en mindre koncentration av råvaror i de här som inte var salongsmärke. Dock så var det exakt samma råvaror som användes. Och som sagt, det enda som skildes var ju själva koncentrationen av råvarorna. Så att då blev det ju automatiskt att det är mer vatten i de här andra produkterna än salongsprodukterna. Men helt ärligt, när man väl använder produkterna som konsument så kommer man typ inte märka någon skillnad. Och det jag vill säga med det är att må inte dåligt över att du inte kan använda ett jättedyrt balsam eller shampoo. Om du har ett balsam och shampoo som kanske kostar 30 kronor styck och det funkar hur bra som helst för ditt hår blir rent, ditt hår blir som du vill ha det, antingen att du vill ha mer volym eller att du vill bevara färg eller att du vill använda ett silverschampo eller du vill att ditt hår ska bli mjukare, glansigare. Om ditt schampo gör vad du vill och ditt balsam, fortsätt använda det. För som med nästan allting annat, när man köper dyra produkter så är det oftast att du spenderar pengarna på själva märket och inte vad som är i. Så är det med sant, men så är det nästan med allting. Och folk gillar att argumentera att men du får mer kvalitet om du betalar mer. Men så behöver det inte vara i alla fall. Det behöver absolut inte vara så i alla fall. Som exemplet jag gav er med den här produkten som typ kostar 40 kronor flaskan. Och den här produkten som typ kostar 200 kronor flaskan. Och de har typ exakt samma recept. Då kan du lika bra spara dina pengar och köpa det billiga alternativet, för att liksom i slutet av dagen så ska ett shampoo liksom rengöra. Må inte dåligt över att folk hela tiden säger till er att ni inte kan använda billiga produkter på ert hår. För som sagt, om det funkar som ni vill så fortsätt använda det. Och om du vill lägga 600 kronor på en shampooflaska, gör det. Jag säger inte att man inte får göra det, men gör det. Men använd produkter som ni tycker funkar bra och skit i vad de kostar. Det var vad jag ville ha sagt i alla fall. Men då kommer jag visa er produkterna som jag använder. Den här serien av produkter har jag älskat. Sebbe använder också de här och han tycker också om dem hur mycket som helst. De här kommer från Garnier och detta är deras Banana Hair Food. Det första jag kommer prata om är shampoot. Hur bra som helst. Alltså jag tror nog detta är typ det första shampoot jag har använt som, när jag
Även fast jag inte använder kokosoljan. För att det har jag bara börjat med ganska nyligen. Innan dess har jag inte använt kokosoljan. Men när jag schamponerar med den här. Och när jag sköljer ur det och sköljt ur allt schampo. Så känns inte mitt hår torrt. Och det har mitt hår gjort med nästan alla schampo. Dyra som billiga schampo. För jag har ju under väldigt många år nu bara använt dyra schampo. Eftersom det är det bästa man kan göra för sitt hår. Mitt hår har känts torrt efter jag har använt Olaplex schampo. Mitt hår har känts torrt efter jag har använt Kerastase schampo. Mitt hår har känts torrt efter jag har använt Maria Nila schampo. Alltså you name it. Massa olika dyra märken. Men när jag testade denna så var det ingenting jag upplevde. Och det är därför jag tycker om den här så himla mycket. För att jag tycker inte om att mitt hår liksom känns som typ sandpapper efter jag har schamponerat håret. Och det gör det inte med den här. Den enda så här negativa grejen jag har med denna, det är att jag tycker att den luktar ganska äckligt. Jag hade önskat att man gjorde mer schampo och balsam, alltså parfymfria. För att jag tycker att det är typ så här, doften kan störa väldigt mycket om man typ vill ha parfym och sånt här på sig. Det blir lite svårt för mig att filma i duschen hur jag gör. För att vår dusch står så dumt så att jag kan inte ställa upp stativ och sånt här. För då kommer stativet och hela badrummet bli helt blött. Men det jag gör är att jag tar ut lite i handen. Löddrar upp det så här. Och då applicerar till mitt blöta hår. Och rengör. Och första gången jag gör det här så löddrar inte mitt schampo särskilt mycket. Utan det kommer i princip inget lödder när jag gör detta. Men jag fokuserar ändå på att liksom rengöra i hårbotten. Jag tar absolut inte schampo på längderna. Det behövs inte schampo på längderna. Om det nu inte skulle vara så att du typ har blivit skitig av någon anledning. Typ rullat i lera eller har ett jobb där du blir skitig i håret. Annars så behöver man aldrig schamponera längderna. Utan det är hårbotten man ska fokusera på. När jag gjort det ett tag så sköljer jag ur det. Sen så gör jag samma sak igen. Jag tar ut lite i handen. Jag löddrar upp det så här mellan händerna. Och sen så går jag in igen och schamponerar. Och då löddrar schampot som fan. Och sen så brukar jag använda en sak också för att hjälpa till. Det är en sån här schampomassagegrej. Jag köpte den här på, tror jag köpte den på Normal. Eller köpte jag den på Shein. Jag minns inte riktigt något av det. Men sån här kan man hitta på ganska många ställen. Och man bara liksom så här gör så här i hårbotten. Och det kan ju hjälpa till med att tvätta rent när man har schampot i. Och så gör man även hårbotten en liten massage. Och det kan ju vara ganska skönt i duschen. Sen så sköljer jag ur det. Ibland en gång i veckan, om jag orkar, så kör jag en Olaplex behandling. Och då brukar jag bara köra den här nummer 3. Och då hoppar jag ut ur duschen efter jag schamponerat håret, kramar ur vattnet och sånt här. Lägger i den här, har i den i 10 minuter. Jag har använt Olaplex behandlingen väldigt länge och jag känner att alltså för mitt hår så gör det ingen större skillnad om jag typ sover med den här eller har den i 10 minuter. Jag har faktiskt inte märkt någon skillnad, men man kan ju göra vad man tycker är bäst. Men jag har den i 10 minuter. Går in i duschen igen. Det är därför jag inte gör det här kanske jätteofta, för att jag ibland är lite lat och det är lite jobbigt att hoppa in och ut ur duschen, särskilt nu på vintern när det är kallt. Men jag har haft den i 10 minuter, går in i duschen igen, sköljer ur den och efter man har använt den här Olaplex inpackningen. Det här är liksom ingen återfuktande produkt. Utan denna ska bara vara reparerande. Så man behöver gå in med något fuktgivande efteråt. Annars kan man känna att håret blir lite så här äckligt. Sandpapper, risigt, inte så trevligt. Så då tar jag då hårmasken från Garnier. Har i hela håret och låter den sitta i 10 minuter. Sen när de 10 minuterna har gått så hoppar jag in i duschen igen. Sköljer ur inpackningen. Och går till sist in med balsamet. Också då från samma serie från Garnier. Har i kanske 1-2 minuter och sen så sköljer jag ur det också. Olaplex är ingenting som man så här, alltså man behöver inte ha det i sitt liv. Det är en väldigt dyr produkt. Men om man känner att man vill lägga pengarna på det, så är det en jättebra produkt. Särskilt om man
till exempel har blekt håret mycket, färgat håret mycket, så kan det här hjälpa till att få håret att må lite bättre. Dock så kan man ju liksom inte så här reparera ett helt förstört hår, men den här hjälper absolut till att få håret att kännas lite mjukare och bättre. Dock ska man inte överanvända denna, för att då kan man få motsatt effekt. Hårinpackningen från Garnier tycker jag om väldigt mycket. Den är ganska tjock och jag känner att mitt hår liksom blir återfuktat av den. Vissa hårmasker som jag har använt har jag liksom mest känt så här att det var inte direkt lönt att jag hade dem i håret. De har inte gjort särskilt mycket, men den här tycker jag om. Man kan ju även använda denna som leave-in. Det är en 3-1 produkt. Man kan använda den som balsam, man kan använda den som mask, man kan använda den som leave-in. Och sen balsamet tycker jag också om. Det är också ganska tjockt och jag känner att det liksom återfuktar mitt hår. Mitt hår behöver ju mycket, mycket återfuktning eftersom att det är torrt och lockigt. Sen så har jag en rutin som jag använder mig av om jag inte ska styla håret. Och det är ju då, jag kramar ur så mycket vatten jag kan från håret, går ut ur duschen, kammar igenom håret. Sen så använder jag hårmasken, lägger i hela håret, kammar igenom det. Sen så använder jag den här produkten från Moroccan Oil. Det är en kräm för lockigt hår. Jag tar i den i hela håret och så kammar jag igenom håret. Och sen så gör jag liksom så här, trycker upp det. Och sen så sätter jag hela håret i en sån här hårtorkningshandduk som är typ i mikrofiber, så att håret inte ska bli så frissigt. Men i den här videon så ska jag ju visa er hur jag gör när jag stylar håret, för att det är många av er som faktiskt har frågat mig hur jag gör när jag använder min värmeborste. Så det är det jag tänker att jag ska visa er. Men först så ska jag in i duschen och göra hela den här rutinen med schampot. Jag tror jag skippar Olaplex idag, men jag ska ha i hårmasken i alla fall, och jag ska ha i balsamet. Nu har jag tvättat håret som ni kan se, och det jag gör alltid, oavsett om jag ska styla håret eller inte, så är det ju en sån här hårhandduk som jag använder. De här ska ju så här torka håret extra snabbt. Det gör inte det för mig. Troligtvis för att jag har ganska tjockt hår. Men jag brukar bara så här ha dem i lite. Jag vet inte, kanske 10 minuter, en kvart kanske jag har den här på huvudet. Och sen så tar jag ut håret ur handduken. Och sen så, beroende på hur mycket tid jag har när jag ska styla håret, så låter jag håret nästan helt lufttorka. Det är fortfarande lite fuktigt, men nästan torrt. Och så går jag in med min värmeborste sen. Men om jag inte har lika mycket tid så fönar jag håret nästan torrt. Men idag så har jag mycket tid, så jag ska bara låta det gå några timmar tills håret har torkat ganska mycket. Och så tänker jag att jag visar er hur jag använder värmeborsten. Nu har det gått några timmar och som ni kan se nu så är ju mitt hår ganska torrt, men fortfarande lite fuktigt på vissa ställen. Det är ganska blött i längderna. Så det är typ när jag har kommit till det här stadiet som jag sätter mig med värmeborsten och försöker lösa det här. Värmeborsten som jag använder, kom hit. Den här kommer från Revlon. Jag kommer länka alla produkter och alla verktyg som jag använder nere i beskrivningen. Men den här tycker jag funkar jättebra. Alltså nu har jag märkt, alltså kolla så mycket hår som sitter fast på den här. Jag tycker den här är jättebra, den funkar perfekt till det som jag är ute efter. Jag tycker ju om när jag stylar håret att få en sån här blowout look. Och jag tycker det är ganska svårt att göra det med bara vanlig hårfön och borste, för att man ska ha en viss teknik och så blandar man sig i armarna och bla bla bla. Men det är så mycket enklare att bara ta denna och få det fixat genom att använda denna. Det sättet som jag tycker den här funkar bäst på, det är när jag låter håret torka väldigt mycket innan, eller torka håret med vanlig hårfön innan. För att bara torka håret med denna tar så otroligt lång tid. Alltså det funkar inte med mitt hår, det blir inte torrt med bara denna. Om man kanske har tunnare och inte så mycket hår så funkar det säkert skitbra. Jag har sett andra som liksom använder det direkt på jättevårt hår, men det funkar inte för mitt hår. Men det jag börjar med
det är att kamma igenom håret. Och då är det ju också mycket lättare att gå igenom håret med värmeborsten sen. Sen stylingprodukterna som jag använder. Alltså det här är guld värt. Det här är de bästa produkterna jag har hittat. För att mitt hår blir ju väldigt lätt frissigt och ser väldigt torrt ut. Eftersom det är lockigt och så drar man ut lockarna och då ser liksom håret inte så trevligt ut. Det kan även se lite dåligt ut efter några dagar när man har stylat det. Om man inte använder bra produkter i själva stylingen. För när jag stylar mitt hår då tvättar jag inte håret lika ofta. För att det här tar ganska lång tid att göra och jag vill gärna bevara det så många dagar som möjligt. Så när jag stylar håret kanske jag tvättar håret 2 gånger i veckan. Jag har testat så himla många olika stylingprodukter. Alltså varenda grej man kan hitta typ. Och jag har hittat en kombination som är magisk och fungerar så himla bra för mitt hår. Den första produkten är den här från Color Wow Dream Coat. Den här har ni säkert hört talas om innan för att alla pratar jättebra om denna. Det ska typ så här hålla borta luftfuktigheten från håret. Man aktiverar det med värme. Så med att föna det och eventuellt platta det. Jag använder också alltid de här produkterna när jag plattar mitt hår. Och det står att den ska hålla 3-4 schamponeringar. Det gör det inte med mitt hår. Men jag vet att många som har rakt hår så gör det. Så det är ju troligtvis för att mitt hår är lockigt så att det inte håller så många schamponeringar. Men alltså den här är så himla bra. Avstyr. Och man behöver använda ganska mycket. Men alltså den är... Jag måste ha den här om jag ska styla mitt hår. Det blir inte ett bra resultat annars. Och sen då en annan produkt som jag använder efter den. Det är den här från Matrix. Den ser dock inte ut så här längre utan de har bytt förpackning. Det är en smoothing cream. Och som ni ser så är den bara så här nummer 1 på hold. Så att den blir liksom inte, håret blir liksom inte krispigt. Och det känns inte som att man... För jag hatar så här, jag kan inte använda typ hårspray och sånt för att jag tycker inte om när mitt hår känns krispigt. Utan jag vill att det ska vara mjukt och lent och man ska kunna dra fingrarna igenom och sånt här. Så att denna märks inte i håret på det sättet. Men det jag tycker denna gör det är att den ger lite fukt i håret så att det inte känns lika frissigt. Kombinationen av de här två tillsammans, alltså det är perfekt. Så jag gillar att jobba i sektioner. Eftersom mitt hår är väldigt tjockt så behöver jag ju dela upp det för att jag ska kunna komma åt allt. Jag kan ju liksom inte bara dra borsten genom håret, alltså när allt är nere. Det kan man ju absolut göra om man har ett lite tunnare hår. Då går det ju också lite snabbare att styla håret. Så jag bara kammar igen. Och så tar jag då den här Color Wow och man ska använda ganska mycket. Man ska inte snåla med den här produkten. Så kammar jag bara igenom för att jämnt dela upp det i håret. Och sen tar jag den här. Jag tar typ så här mycket för varje sektion. Och så lägger jag ut detta. Och de här två produkterna funkar ju liksom jättebra att använda ensamma också. Innan jag hittade den här Color Wow så använde jag bara denna och det funkar jättebra. Och det går att bara använda denna. Men för den här extra touchen så gillar jag att använda dem tillsammans. Det jag gör när jag använder fönen, nu ska jag bara visa innan jag sätter på den. För det hörs så himla mycket. Men det jag försöker göra först är att jag försöker jobba vid rötterna. Så att jag lägger mycket tid på att typ ta upp håret så här för att skapa lite volym. Och då samtidigt också försöka få håret torrt. Och när hela håret då är helt torrt, då gör jag så att jag tar en sektion. Jag rullar ihop det så här. Håller i typ 10 sekunder och sen så... Nu är det jag skulle inte gjort det här när håret var blött. För nu får jag typ inte loss det. Okej, gör inte det här när håret är blött. Jag kan inte visa. Men istället för att typ så här släppa ut det så drar jag typ bara borsten ner så här. Och då blir det typ så här. Det blir inte lockar för att den här är lite för stor för det. Och mitt hår är lite för kort. Men det blir liksom. Det blir fint.
Så nu är det här lagret klart och jag brukar ta en hårsnodd. Och sen så sätter jag upp håret här bak. För att jag tycker inte om när jag blandar ihop det som inte är stylat med det som är stylat. Sen så brukar jag ta det här översta håret. Och dela upp. Så jag kör liksom så här typ tre lager. Och så gör jag exakt samma grej igen. Jag kammar igenom. Lägger i samma produkter igen. Så nu när detta laget också är klart så sätter jag upp det här. Och nu har vi bara den här lilla delen kvar. Så jag sprutar på denna delen också. Kammar igenom. Och eftersom jag inte har så mycket hår här. Så tar jag lite mindre av stylingkrämen. Kammar igenom. Och när jag fönar detta håret här. Så fönar jag på det här sättet. Så här. Och så här blir det när det är färdigt och jag, vad har jag den? Jag avslutar alltid med en hårolja. Just nu så använder jag den här. Så tar jag typ 1,5 pump. Och lägger ut det hela håret. Så blir håret lite extra glansigt. Och frisset håller sig borta lite mer. Jag är faktiskt så himla nöjd med denna. Det har varit jättebra köp. Och det är väldigt enkelt att få håret så här. Men ja, det var hela min hårrutin och hur jag stylar håret när jag använder värmeborste och alla produkter som jag använder. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här videon. Ni får ha det så jättebra så ses vi imorgon igen. Hejdå!